His fingers got too swollen, so he could not play, and now it's the swollen is down, and now he can play it again. Like it, Kenny. Vi får vara försiktiga vad vi säger. Kan få uppdrag granskning, lyssna på oss och ska snacka skit. Patriot 525, thanks for the $1,500, I appreciate it. Ledan, vad är din 1 miljon bits, mannen? Yo guys, don't forget to support creator Kex, the one and only. Kex, jeez. Streaming from the restroom now and doing all in. He's all the way in now. Nej, vad är vi på för server? Grabbar, vad ska vi? Vi ska hänga. Oh my god. Nej, kan vi ta här? Vad ska vi? Jag bara hoppade ut. Det är ett lag till med oss. Läget, alltså, vi har ju 163 ping. Hur mycket har vi? 165. Det är långt. Vi tänker åt 3 steg. Före? Före, ja. Så slagt. I think so too, not Francis. Du vet, du har såna loot i luften. Du kan skjuta ner och få det är grymt. Du har väl, du vet, varje uppdatering som kommer och du vill granska på det och sagt på YouTube liksom. Nej, men jag borde göra det. Så, det är han som talar. Det är han som Jesus, talar om. Jag kan inte ta upp en mini. Yes. Där finns mini där på baksidan om någon är nära. Och nästa game du gör så vi ses i mitten. Ta east side. Okej. Okay. Det här är dåligt. Det är därför vi inte spelar ju, alltså det är... Oh man, det här är bara... Alltså den yxan kommer efter 3 minuter, kommer. Ja, det är katastrof. Fortnite, let's go. Yeah. Hopp, vem är det? Är det vi eller? Det är ledaren som dansar. Chad, just to let you know, me and Lee Rocket qualified for the World Cup. We got a wild card, and I'll see you all in New York. Oh, yo. Hashum, jag fattar direkt vilket vapen jag ska ha. Let's go. Leon, måste göra sin grej nu. Ja, faktiskt. Tell them we need those 10,000 followers on Instagram. Så ska jag tajma dem och springa in i den. Fuck. Det är så grymt att bygga, men let's go. Jag sa ledaren, det går inte ens att bygga. Vi kör denna bara för väl mål. I have a big pot. I have a big foot. We have big fingers. Guys, take a lot of minis and a lot of medic for Lee Rocket. Because he will be needed. Needing the I show me big pot. Ja, släpp, jag kan hålla det. Det är ju bättre du dricker. Jag har en mini om någon behöver. Drick den, eller håll den. Ja, men vad händer? Shit, weapon. Jag skulle dragit till Fated. Och lite drones. Det var ju Zlatan som hoppade ut. Ja, jag bara hoppade ut. Jag är van. Tog första stället jag ser. Men jag är inte den som gömmer mig en booster som ledaren. Jag har en slurp, Hashumi. Ja, nej. Du, okay. Bigpotten i mitten. Ledan. Yes. Hashumi, han är skön. Han lämnar bögen till mig med ett skott till. Jag vet inte, ett skott. Exakt. Ah, det är inga skott. Alltså jag... Okej. Okay. Ska upp och ta en... Vad ska vi? Disco? Vi har ju zon. Grabbar, förvänta inte mycket från oss. Det här den här laggningen är... Ja, det är katastrof alltså. Man, den är långsammare än ledaren. Säg till om ni hittar en bättre shotgun än en grön tech alltså. Jag har ingen shotgun. Jag kör utan shotgun, det är det senaste nu. 2 drumguns. Chat, have you followed the socials? We need 10,000. Swipe up. 10,000? For what? 10,000 followers for swipe up. And I'm on 9,600. Last time I checked. Yeah, but after the picture today, I think you will have 1 million, not 10,000. Or one.
Or one, exactly. Like the shot. Like the bow I got. Let's go. Let's hey. Go. The Nico or damage? Put the distance. Da, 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 da. Är det folk där eller? Är de där uppe? Ja, de är där uppe. Just synlig. Folk på... Och jag kommer dö. Fuck me. Hur många bollar här? Det är bara en boll. Det är folk i diskot. Hjälp mig. Är det folk i diskot? I'm coming home. Get them, come. Hallå, synlig. Pusha mig. Och det är du utanför eller? Ja, där är du. Synlig. Ja, rör dig, rör dig. Det är min boll, mannen. Det var min boll, det var min boll. En där nere, han sprang där nere mot mittenbyggnaden. Kex framför dig där nere. Är han själv eller? Han är one shot. Det är två stycken kex. Ushan, han betar in mig, ovanför. Han betar in mig. Det är en skott, det är en jottegård. Nej. Han vet det in. Du står till höger om dig. De kastar in granater därifrån, exakt där. Ja, du där under, du kan bara resa mig. Det finns en bil här. Nej, det finns en bil här. De är andra huset. Oj. 100. Det är för en hundra. Hashumi, vänster om dig. Vänster, Hashumi. Han är död, gubben. Rjurra där ett... Oj, oj, oj! Bakom oss. Släpp guldmaskinen. Släpp guldmaskinen. De kommer. Berget. De kommer där var vi var. Han är ovanför mig. Valuta. Ja. Jag kan njut. Jag kan inte ens öppna. Vita tactical shotgun kommer göra mos av dem. Alltså när jag skjuter med bågen, den går inte ens rakt. Den loppar in skottet. Skjuter slå rakt med. Fuck me! Vad träffade jag blev. Hur går det? Good. I think we found a new push to... Push to mute. Push to call. Han är vid dig. Console, yikes, yeah, definitely. Did you watch the Sweden final hockey game? No, I didn't. I don't watch, like, sports. Esports, yes. Oy, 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 oy. Oof. Ah, well, show me, let's go. Let's go! Carry, let's go! Let's go! So yeah. What do you think about the face drama? Oh, I think shit, it's gonna set a really, really new standard in esport. Mannen, de här hjälper oss. De här hjälper oss. Ja, ni ligger ner och vi tar hand om allt. Ledaren, har du honom eller? Ja, har hans kort? Har någon hans kort? Ja, har hans kort. Ja, det fick han. Lös ut. Alla har hans kort. Vadå, lös ut? Lös ut honom. Ja, tillbaka till... Kolla om det finns. Lucky Landing har ni en. I Lucky Landing har ni en. Var det en fälla här? Du sa han låst in mig. Nej, han lurar in mig. Gå till Lucky Landing då. Kom då. Eller Happy. Jag väntar till Happy. Jag kan gå till Happy och resa honom. Happy, okej. Var ligger det? Vi drar till... Eller är det talat? Eller vad vill du ta honom? Det spelar ingen roll. Vilken av dem? Det var där vi kom ifrån. Ja. Låt han vara död. Vi spelar bättre utan honom. What's up, Ghostons? How are you doing? Kolla, du kan inte ens komma upp, ledaren. Nej, vadå? Jävla bulle! Käften, käften, fattar du? Let's go. Let's go. Nej, men med ping 200 har man bort... Tack så mycket, Dino. Ja, helt okej. Alltså, när jag skjuter med bågen, jag lovar dig, det... Shit, den loppas in, det är skottet. Den gått en slag. Ärlig hade jag fick när jag såg medlandet från Edson. Snett, vilket medlande? Yes. Aha. Du är hemma. Nu fattar jag. Ja, kom. Ciao. Do you like Zlatans book? Yes, I like it. Bor du i Sverige? Yes, det är det. Är det som har rockets? Vad kan jag köpa då?
Vad sa du, mina lampor? Ligger du dem eller? Mm. Jag skickar ett par till dig. Jag tänkte jag skulle rocket. Ha här, fast i trädgården. Jag ska lysa upp hela trädgården. I'm doing good things. Jag har inga. Jag har två. Okej, vi måste tillbaka dit nu. Jag har fått ett skott i huvudet. Nej, vi är ringa. Chilla. Jag vet, men jag har inga vapen. Här finns ju ingenting. Vi har redan rensat här. Här uppe är ett skott. Här, ta det. Ta lite bandoff där. Du verkar behöva bandoff. Jag har minis, Gex, kom. Jag har minis också. Ja, skitsamma. Behöver dem. Vad vill du ha? Jag har en SMG, jag har double de här. Du har en shotgun. Du kan få med en, jag här. Ta den här Kex. Tack. Jag kan jag behöver bulor. Då är det till medium. Kom då. Vad vill du ha då? Shotgun också. Här, blå AR, vill du ha det? Jag får shotgun, vill du ha det? Här inne. Du har den här sniper. Här inne. Tack. Här, ta denna, den passar dig perfekt. Thank you. Blå en drumgun eller en den här, du får välja en den eller den. Alltså, inte vi båda. Fjäskar helt mycket för den killen, du gjorde det. Chilla, ja. Man ska vara glad, han får ett vapen. Ja, drumgun, okej. Okay. Och du mäts också när du ändå är igång, alltså, fuck yeah. Jag har minis till dig, kom. Nej, jag har minis, eller jag har... Alltså, om vi vinner denna med denna pingen. Kom och vinna. Vad hände? Jag tog slut på en dag. Jag fick inte full liv. Bitchka till maten. Yo, Hizzy, thank you for your 5 months. Welcome back. Kista här nere, Sigge. Shumi, hur dör jag? Jag snusade, yes. Ge han dynamit och kek, han kan behöva det. Jag behöver faktiskt inte mats. Akta ringen nu. Vad behöver du? Jag behöver mats. Jag behöver trä. Woods. Här uppe finns trä. Woody Woodpecker. Hey, shout, sorry for the language. Speaking a little bit Swedish, you know, the main language. But wanna... Nej, jag dödar mig själv. Vad hände? Hur tog du skada? Det finns en eld här. Det finns en brasa här nere. Det är lugnt. Hur tog du skada? Var är den brasa? De ögar dina tryck. Nej, men det laggar för mycket, så den... Bågen kommer en timme efter. Jag får ju inte fram mina saker. I och med jag är snabb på att röra fingrarna och det. Nej, vad fan går det att ta det? Hur mycket liv här? Nej, jag tror det. Men jag menar, jag hade mer liv innan. Skitsamma, jag behöver inte mycket liv. Så länge Kex har liv är det okej. Okay. Yo, shout, sorry for the language again. Speaking a little bit Swedish and... There is a drop here. Le raketen, his English is not so well and good. Jag hittar en ballong, den är min, okej? Okay? Där. Nej. Försten dit vinner. Guys, if you wanna see somebody loot very good, look at Lee Rocket. He's the best looter in the world. No, Huska, they're the same. Man, vet du, han här lootar ledaren. Jag dödar någon. Man, han hoppar huvudet upp in i den looten. Alex, sett något liknande. What do we got, Hashumi? Kolla lift i mig. En skar. Ja. Kolla ledan nu. Ledan glittar en good score. Jag kan hålla två rift. En good score. Jag vill hålla en rift. Oj, ledan. Jag kan hålla rift. Ja. Du kan droppa. Nej, jag vill inte ha. Jag bandå. Du kan droppa dem, Hashumi. Jag. Kolla ledan. Här är den. Hashumi. Okej, nu kollar den laggar. Jag får den. Vi ses, man. Nej, ge mig in. Så du hade två, jag kan ta en. Abba, jag behöver en stor portion. Oh, vem skjuter? Alltså, Hashumi, är du förvirrad eller? Nej, där. Har vi inte en stor pot, grabbar? Det är 10 kvar, grabbar. Kom, vi riftar. Kom. Ja, let's go. Kom. Leta efter folk, så klar. Här är de på berget. De skjuter på oss. Vi tar det. Oh, de skjuter. Den är svår att ta, alltså. Zonen kommer oss. Vilken är på berget? Nej, gå på zonen istället. Gå här. Vi ses, vi drar till Lucky. Hej, let's go. Jag får kexa lite luck. Yo, what's up, Riles? How are you doing? Yo, chat, big thanks for the messages from all over the world. And yeah, we really appreciate it. Appreciate? What the fuck is that? I don't know. Appreciate. Vad stycken är på det berget? Var? Det berget där. Jo, lägg ett nästa berg. Okej, någon är framför oss. Det finns en buss här, de ska säkert dit och hämta något. Bro, I'm sitting here and farming late game. Do you know what this feels like?
Yeah, definitely, Lars. Bro, it's 1 year ago. It's 1 year ago this week. Yes, 300. Ja, exakt. 301. Ja, han vill snipa mig. 350. Kan du ta han på 350 med din bogge? Han är exakt där. Kolla gul markering. Han står där öppet. Kom, vi går bakom. Do you work? Yeah, I do. Alltså här uppe, det här berget. I'm working at the moment. 44 i huvudet. 44 i huvudet. Kommer någon inflygande mot dem? Ja, det är det andra laget. Eller nej, de går till vänster. Let's go, you're knocking bananen. Är det han du menar, Hashum? Ja, ja, exakt, ja, han. Knocka bananen. De går och revivar honom. Vad vill ni göra? Pusha, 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 pusha. Vänta, det är folk där också. Höger. Bro, they're crazy with them. Akta där till vänster på min markering. Adio. Akta till vänster, akta väst. Akta vänster. Jag har en väg där. Jag knockar en till, grabbar. Let's go. Let's go. Adio också. Let's go. Lyssna, hela laget är där nu. Det där är ett annat lag. Det sista. Nej, han tog mig. Vänta, kom in, leda mig. Nej, mannen. Så. Jag visste han skulle snäppa. Jag knockar två där. Du kan resa mig här. Det finns en jump pad. Jag la en jump pad. Skjut med den rocket. Kör skjut med den rocket. Jag knockar två. Du kan resa mig här, Hashumi. Han är på mig, Kix. Okej. Kommer. Put han där, ledaren. Hjälp honom. Launchpaden är där. Nej, vad gör du, ledaren? Du skjuter ner han. Hallå, ledaren, vad gör du, mannen? Ta launchpaden. Hallå, launchpaden är här. Ta launchpaden. Jag behöver ta led. Andas lite. Det är den sista. Det är sista snubben. Han är knockad där. Två stycken. Han kommer ta resen. Ledaren, det är din kill nu. Det är din clutch. Han är här nere. Ser du honom? Här. Det är din. Skit i det, bara spamma honom. Var är han? Där nere? Ja, där. Exakt. Zonen tar dem. Jag resa mig här, ledaren. Bara resa. Där han. Alltså, de här vinner nu, alltså. Han sticker. Han sticker. Bara fortsätt spamma. Låt inte han bygga. Slösa hans meds. Lera katten! What is this? Shit, let's go! Vad gör ni med 160 ping? Mannen, jag har 0 kills. Please, look who's dead. Ah, fishy. The survivors. The winners, let's go. 0 kills! I did my first donut ever.